Veckans sparpodd gästas av Robin Boeman från Instalko. Vi pratar givetvis installationsbranschen, en hel del om företagsförvärv hur ser utsikterna ut för byggnation i Sverige och inte minst hållbarhetsaspekter med att kunna energieffektivisera. Allt detta och mycket mer. Nu kör vi igång. Så hjärtligt välkomna, Sparpodden. Denna vecka säger jag också välkommen till Robin Boeman från Instalko. Välkommen. Tackar. tackar. Kul att vara här. Det är kul att ha dig här. Det ska bli, vi ska prata instalko förvärv, installationsbransch och mycket däremellan. Känns som ett ämne som du är väl bekant med. Ja, men det ligger varmt i hjärtat, så det ska vi nog kunna lösa. Ja, men härligt. Du har du ju axlat vd-rollen sen i höstas, september någonstans. Ja, första september. Men anställd nummer två inne i firman, så du har varit med ett tag. Yes, jag var varit med sedan 2014 när vi startade. Mm. Då jobbade jag framförallt med våra förvärv och drev den affären- Sen 2019 så klev jag över som CFO och körde i två år. Och sen nu I september så förra året klev jag över till vd-rollen. När, när kom Instalco till börsen? 2017, i maj 2017. Så var det. Mm. Så att man Först är onoterad miljö ett gäng år för att få upp liksom verksamheten och sen in i börsen. Ja. Och Instalco, man hör ju på namnet. Det är installationsbranschen. Och sen har ni ett gäng då dotterbolag. Ni är ganska förvärvsaktiva. Absolut. Om du skulle beskriva själv, vad gör Instalco? Ja, Instalco är ett, ett installationsbolag i grunden. Vi har en decentraliserad affärsmodell, så vi kör multi-brand strategy. Alltså vi har Alla varumärken är kvar och vi jobbar inte så mycket ut mot kund med -namn, Utan det är mer vårt bolagsnamn. Ja. Så att Vi driver våra bolag i en decentraliserad miljö inom installation. Vi har 115 stycken enheter i Sverige, i Finland Största delen i Sverige. Vi kommer därifrån, så att det är naturligt att det har växt mest. Vi jobbar inom el, VS, ventilation, kyla, styra och reglera, automation. Typiskt sett, bara för att sätta lite i kontext... säga att Skanska, Peab, NCC de ska bygga ett hus eller ert kontor här. Då hyr de in oss för att göra all installation i huset. Ah, okay. Och det, är, och det finns mycket vi ska hugga i här. Om vi mm. bara börjar med liksom så här fördelningen av de här 115. Ja. Hur mycket är el, hur mycket är VVS? Hur mycket är, finns det, delar ni upp det? I ja, ja men Det gör vi absolut. Sen finns det ingen liksom plan kring så här, vi måste ha X procent inom det här området och Y mm. procent inom det. Men just nu, eller ja, som det var 31-12, så var det 40 procent på el. 35 på VS, 15 på ventilation och så lite other. Just det. Men 115 enheter. Mm. Det, det har ju förvärvats ganska många då per år kan man ju räkna ut om det är 2014 man startade. Mm. Först, När började man förvärva utomlands? 2016 köpte vi vårt första bolag i Norge och okay. Finland. Ja, men det var ju väldigt tidigt. Ja. Mm. Men så här, synergier, det är den som är... Det är en intressant diskussion. där. Mm. Ska man jaga synergier? Det finns lite olika skolor, om man ja. ser till liksom börsnoterade bolag. som har en förvärvsagenda. Ja. Jag gissar att ni jobbar synergier. Det är ett fokus för er. Alltså, vårt fokus är att det ska finnas ett syfte med att man finns. Mm. Om syftet är att du bara ska förvärva bolag, då ser jag inte syftet. Mm. Eh, om syftet däremot är att du ska bli bättre tillsammans, ja, då finns det. Sen om det är synergier i, i cost savings eller om det är synergier för att du kan sprida en, en kunskap eller att du kan sprida en kultur eller att du kan sprida liksom, eh, hjälpa till med olika saker... Alltså, det finns ju olika typer av synergier. Eh, vår största synergi här det det skulle jag säga, det är korsförsäljning. Eh, vi ser att man kan komma in på nya projekt när man kommer med oss. Eh, man, man kan få komma in på nya kunder. alltså den typen man, man lär sig saker. Det är vår största synergi. Sen är det svårt att sätta en peng på det. vi har ju Vissa bolag som gör förvärv och säger att ah, då kan vi klippa HK eller vi kan ta bort hälften av alla ekonom Så jobbar inte vi. De är ju egna enheter som står själva eh, och som har ett eget PNL-ansvar. Men de tillhör en grupp som kan få ta del av vår kunskap. som Vi har och vi är experter. på installation. Men, och Hur många sitter då på huvudkontoret för Instalco? Eh, vi har väl 20, 20 stycken kanske, okay. som är 100 avlönade av ja. där. oss. Syftet med dem är inte att försöka mappa ihop dem allt för mycket. Man, man hjälper till i viss mån, men det är inte liksom att man måste hjälpa till... Liksom, alltså, vi, har ju, vi har delat in oss i affär, affärsområden. Ja. så Vi har affärsområdeschefer som är gamla eh, som man då har lyft upp och De har då ansvar för sin, sin region eller sitt affärsområde. Så till exempel På vägen hit faktiskt så mötte jag en av våra dotterbolagsledare som var på väg till ett sånt möte. och Då hade och samlat sina vad det, jag tror det 17 stycken bolag inom Stockholmsregionen som har ett möte nu, här längre på lite, ah. lite, inte så långt härifrån. Faktiskt. Ah, så så då samlade det. de och så diskuterade diskuterar olika, olika ämnen, som de diskuterar idag, till exempel. Men, men det finns liksom ingen anledning att slå ihop tre elfirmer i Stockholm området Kan inte det finnas en syfte att liksom slå ihop dem? Alltså vi tycker ju inte det, mm. just det uh, den bemärkelsen. Utan vi, man har, kommer ju med i en stalk och man vill ju bli del av en stalk. Och, ja. I, i sådana här sammanhang så pratar man om förvärv. Men när vi sitter där ute då pratar vi mer att man går med. Ja. Uh, man, man vill vara en del av en, av en grupp. Och de vill ofta ha kvar sitt varumärke. Det kanske är... Eh, farfars gamla firma man har tagit över eller liksom mm. så och, eh, man är väldigt mån om sin personal, man vill att den ska må bra, den personalen kanske har valt aktivt att jobba på den lokala firman istället för att jobba på den nationella firman, mm, just det. <hör> så att, det finns ju mycket sådana mjuka parametrar i det hela ja. men, men hur mycket ägandeskap tar Instalkor då? Alltså är det I princip alls... alltid 100% I princip alltid Ja, men i vissa fall... Så, så här, entreprenören är ju ofta en viktig komponent i förvärv. Alltså det är den som har drivit bolaget, det är den man behöver ha med sig. Ett tag till. Och förr eller senare så kanske den också behöver lämnas, äh, lämna över, och då kulturen är viktig. Mm. Vad blir incitamenten för, för, för entreprenörerna? De kommer in i helheten. och får liksom Det Det större. finns inget, ro, inget roligare ställe ställa jobba på. Det är det stora incitamentet. Just det. Um, du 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 kan aldrig konkurrera med incitament mot att du ägde firman. 100 själv. Nej. Men det är klart, då tar du 100 av risken också. Det är ju lätt i, när det går bra så kan man ju tycka att... Åh, ja. äh, varför fick jag inte mer? Men, men det är klart, Sen kan man ju ha dåliga dagar, men då får man fortfarande lön. i och för sig då, Är man entreprenör så kanske man inte fick någon lön då när det gick sämre. Då. Men, men det stora incitamentet som vi hela tiden måste jobba med är att det måste vara kul att jobba på en stalk. man måste vilja jobba på en Instalk man måste tycka att det är spännande att utveckla sina bolag och om ditt syfte är bara att du ska sälja ditt bolag och gå i pension, ja, men då finns det andra där ute som kan ta hand om dig ja. det är liksom inte riktigt vår vår på tio, man säger så då. nej men jag fattar, men, <hör> men hur hinner man med förvärv, för det är ju ändå förra året har jag haft, det var typ 27 stycken ja. Yes. Uh, det, det, nu är det ett ovanligt år, ja, det, var det, var, många. Ja, det var väldigt många. Men det har väl legat kring 20, strax under 20, tidigare år? ja uh, det Är någonstans där det är det liksom en uthålligt uh, tempo, ungefär? Alltså, det är ju ganska stretchat tempo. Ja. Uh, det är en utmaning. Alltså, ska man vara seriös med förvärv och vilja jobba mer om aktivt skapa den här kulturen, besöka bolagen och så... Det, det är ett hektiskt schema vi har uh, för att hinna med. Då gäller det att, att, att vara lite aktiv i sin planering och så. Ja. så att 27 var lite för extremt, så vi har en liten backlog på att hälsa på vissa bolag. och så där. Ja. Sen var det väl i och för sig En del av bolagen som kom in nu var ju också när vi har jobbat med under längre tid och som kanske kände att ah, men det här nu, pandemin den blir bara längre och längre. och den tar aldrig slut. Nu vill jag nog vara med i någon grupp. här för det är inte så kul att sitta där på kammaren själv och, och, och se pandemiorosmålen komma. och allt sånt där så att Jag tror det är min analys att, att många som vi kanske har pratat med i tre, fyra år slog till. Ja, – eh, nu, ja, nu vill jag vara med. nu vill jag vara med. Man tänkte att 2020 var pandemiår, ja, ja, och så blev 2021 också ett pandemiår. Det. Eh, det tror jag överraskade en hel del. Ja. Och, kan du inte bara, så här, jag vet inte hur mycket du kan berätta men i En förvärvsprocess, vad är det ni letar efter? När är det en perfect match både för entreprenören och för er? Mm. Och sen gärna om det finns en nyans av vad, vad är det inte ni letar efter, liksom det tackar ni nej. Ja, men en av dem sa jag ju precis, alltså vi är ju inte så jättesugna om du skulle komma till oss och säga så här, Jag tänkte börja spela golf i Spanien här nu och tänkte lämna över firman. Ja, det är kanske inte riktigt är den vi, vi hugger på då. Nej, nej. Um, och, men det vi letar efter är just entreprenörsdrivna bolag. Man ska ha en ett bra. Bra historik med siffror och liknande. Man ska ha koll på sina, sina papper. Ja. Eh, vi gör inga turnaround-case och, och, och sånt där utan vi vill ha bästa bolagen i klassen. Ja. Eh, det är de vi letar efter. Sen ska det vara ett moget ledarskap. Mm. Jätteviktigt för oss. Eh, och vad är moget ledarskap? Eh, men man ska förstå att liksom det finns vissa man måste följa vissa regler och, och vi har väldigt låg tolerans med om man inte gör det. Ja. Eh, man måste hålla sig liksom i vad säger, vägens mitt. Eh, samma med... Eh, alltså man, ska, man ska vilja vara med i gruppen. Som sa. Det är lika mycket de som ska välja oss som vi är de. Det. Eh, om, om det bara är en prisdiskussion, då är inte vi rätt. Då finns det väl någon annan som kan sitta i sitt excel Excelvärld och, och leva i den. Då. Ja. Eh, och tycka att det är värt mer. kanske. Men det, så jobbar vi. Ja. De vanligaste anledningarna att vi tackar nej är de två sista. Just det. Priser blir för högt? Eller det blir nej, nej, för alltså, va nej, va nej. Vanligaste anledningen att vi tackar nej är att vi tycker att... Management har ett moget ledarskap ja. eller att vi tycker att nej, men det är ingen bra fit. Du, du gör det här av fel anledningar. Aha. Du passar inte in hos oss. Ja. Siffrorna... Är, liksom, eftersom är Det är ju enkelt i Sverige, är det, och Norge och Finland. Det, är jätteöppet. Ja. det går att slå i en databas, så har du alla siffror för massor bakåt så det, det, det träffar man väldigt sällan fel på, om man tar en lite längre horisont. alltså det är svårt Ni, ni går på bolag som har en bevisad historik? Ja, annars tar vi inte nej, det, alltså. nej. nej. Men eh, så här, jag läser mellan raderna... Att det finns ju ganska många bolag på börsen som har en förvärvsagenda. Ja, Det Det blir väldigt poppis. Eh, eh, jag läser liksom mellan raderna att det finns en viss skepsis mot det här liksom, modellbygget. Bara addera på ytterligare förvärv. Finansiell, alchemi. Alltså, det, <coughs> det finns ju både, både noterade och onoterade. Skulle jag säga. Ja. Jag brukar skoja och säga så här, men jag kommer sitta där om fem år. Men jag är om alla andra sitter där. Äh, ah, okay. ja, ja. Men, men Det är ju min uppfattning. Och, på på vilket sätt? Varför får du... Nej, men jag, jag får en känsla lite av... Så här att man, Det måste finnas ett syfte. Att bara göra förvärv för förvärvets skull det har väldigt svårt för. Det har testats i många olika världar och, och det har en tendens att, att det inte funka i långa loppet. Äh, jag tror att det har blivit någon form av Excel-hets i vissa, vissa led. och, och man, har liksom, man, man ser någon form av arbitrage och, och, och sen så räknar man i Excel och så tänker man att det här är jättebra. Ja, men det finns en verklighet där ute också. Vad tror du att liksom, de kommer snubbla på? då? Är det, att det, har, det, det har varit lite för halvtaskig due diligence. Det är inte riktigt så stabil lönsamhet som man hade förväntat sig. Faller den, och så blir det svårare att få kalkylen att gå ihop. Betala räntor och amorteringar. så Det är omöjligt med att säga vad, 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 vad som kan få de andra att falla. Eh, liksom jag kan ju bara fokusera på hur vi jobbar och, mm. och vad vi gör. Eh, jag kan ju bara konstatera att för oss finns ett syfte att göra det här. Alltså, eh, och, och, och syftet är inte liksom att vi ska bli större och störst, bäst och vackrast på något sätt utan syftet här är att det finns ett behov. Mm. Eh, vi ser idag att bygg, liksom, installationsbranschen blir svårare och svårare. Det blir mer liksom, pappersexercis, det är svårare. Projekten blir mer komplicerade. Det är svårt som liten firma att hänga med. Det kommer nya krav. Ta sist här nu. Den 9 december så beslutades att vi skulle ha taxonomi i Sverige. Det. det skulle vi rapportera från 1 januari, fast vi fick veta den 9 december. som liten gudom. firma är inte det är så enkelt. Vi kunde ju förbereda oss. För vi, hade ju på att det skulle komma. vi var förberedda. Och sen säger man att det är bara var börsbolag som blev drabbade. drabbade i det, den bemärkelsen. Ja, men ska du leverera till ett börsbolag, Skanska, PAB, NCC då kommer du också behöva rapportera. Ja. så småningom. Ja. Eh, Hur ska den lilla eh, rörmokaren eller elektrikern som tycker om att göra projekt... När ska den göra det? Eh, alltså den typen av grejer kan vi hjälpa till med. Eh, och, eh, men det finns ett syfte bakom. på något sätt Vi är experter i min installation. Det är omöjligt att komma och säga så. att jag är expert på allt. Det går inte. Alltså, jag har aldrig sett det det och jag tror inte det finns någon som kan vara det. Men sen kan man ju göra det av andra anledningar, Det finns ju liksom allt ifrån diversifiering. och liksom, eh, den typen och Om man tycker det är spännande, så är ju de här bolagen, så är ju alla bolag ett syfte. Det är väl jättebra att det finns variation. med att ja. då, då, Den som då vill köpa ett bolag eh, inom en, en viss nisch, den kan då välja. och så kan Man titta på så kan man säga att jag vill ha exponering mot bygg. Mm. Eh, men jag tycker kanske att installationsbranschen är mer intressant den är mer lönsam. än bygg. Eh, den är lite mer diversifierad. okej, okay, Jag är fortfarande exponerad mot bygg men då väljer jag instalko som är högst lönsamhet inom installationsbranschen, eh, på börsen. Mm. Och, och, ja, bra, jag tar det bolaget. Kvalitetsbolag. Bra, jag tar det. Ja. Eller så kan du köpa ett bolag som har väldigt bred portfölj. och säga ah, då, då köper jag det och så har jag exponering mot allt möjligt. Det är portföljteori. Men man vet inte heller vad man får. Då, kanske. Nej, nej alltså, det, det, så är, det blir ju liksom som att köpa lite fond. kan man säga eller, ja. Ja. Men, men du får någon form av exponering mot indirekt onoterat. Jag fattar. Jag, jag tror att det är ju allting en produkt av sin tid. Ja. Ja, det har varit billigt att låna pengar, obligationsmarknaden, det har varit lätt att resa, nytt kapital. Förvärvsexercisen har gått lätt ihop och, mm. och bankerna har varit villiga att låna ut. till Det, och så vidare. Så det har ju fött den liksom, arenan ja. vi ser. Oh. Det kommer att vara tuffare tider. Mm. Det kommer att sållas en del. Mm. Vi har redan börjat notera i börskurserna. att det har tappats en del. Absolut. det Brett. Mm. Och bara på det, hur påverkas ni? Jag menar, er aktiekurs har ju också <coughs> hängt med i nedgången. Precis. Absolut, ja, ja. Eh, Lysande tillfälle att tillträda när aktiekursen är all time high. Eh, ja. eh, <coughs> I don't eh, men, eh, men jag tror att återigen, man måste tänka så här... Okej, okay, där och då så var det på något sätt någon form av hype kring att alla skulle heta någon form av serieförvärvare, skulle man heta och så fick man en jättehög värdering. Jag tror att Det är mycket sundare värderingar överlag på börsen nu. Nu skulle jag till och med kunna hävda att vissa aktier ser billiga ut, i viss utsträckning. Men kan man leverera, som vi, kanske 25 tillväxt, Ja men då kanske man ska ha en premie. Och tittar du på... Liksom hur, hur marknaden ser ut nu. Det är inflation, det är högre räntor och liknande. Mm. Det, det blir lite tuffare. Ja, ja. Så är det. pengar allokeras åt andra håll än mot börsen. Ja. Så att, att nedgången kom, det, var, det, det är ju vad det är. Menar, vi kämpar varje dag för att skapa aktievärde. 25 av vårt bolag ägs av våra anställda. Ja. Det är klart att det inte är den roligaste världen att leva i när, när aktiekursen går ner. Nej. Men å andra sidan så ser jag ju att... Liksom, Var det bolaget idag jämfört med det? Ni har ju det jag skulle komma, alltså, idag idag har vi liksom 200 miljoner mer i vita än vad vi hade i september. Ja. Jag skulle vilja hävda att vi är ett stabilare bolag. Vi har fler ben att stå på vi har en bredare portfölj idag än vad vi hade i september. Det. Värderingen det, det kommer, ja. jag är övertygad. det är bara och Det är ingenting jag sitter och tänker på och kan påverka. Utan jag, jag försöker få eh, vårt gäng att jobba ihop. och Vi är ett team och eh, vi har fantastiskt duktiga entreprenörer där ute. och Det är de tillsammans... Liksom, när, vi, när vi kommer ihop som en grupp, då händer det häftiga grejer. och ja. då blir Det bra i det, det är ju rätt fokus. Alltså, aktiekursen är vad den är. och Jag hoppas ju också att börsen nu har... På många sätt nyktra till lite, inte lägga den här stämpeln förvärv och att det ska ge en premie, utan istället kolla på bolagen. Och vad är det, jag faktiskt får. För att det skiljer sig på en förvärvare från en annan. och vilket fokus man har. Och förvärv är ju egentligen inte syftet i sig, utan syftet är ju någonting annat. Mm. För er är det liksom starkaste bli starkast i installationsbranschen. Mm. Så att det är det man som investerare ska fokusera på. Vad är det jag har köpt, egentligen. Ja, vad är, vad är jag köpt? Och inte bara ja. vilken label det kommer Nej. men på ändå det temat. Då. Ja. Alltså nu har ni ju stärkt ebita ja. Men nu börjar vi ändå se en av, av liksom, kylning i ekonomin. Mm. Ni, ni är ju exponerade mot bygg. Vad liksom, hör ni nere i dotterbolagen? Nej, alltså, det rullar på. Ja. Vi har en stark orderbok. Vi är fortfarande liksom, det pratas mycket om material. Vi har fortfarande tillgång till material. och, och, så. och Sen är det klart att det, materialprisen har materialpriserna gått upp en hel del. <hör> Här gäller det att hitta rätt kunder. Och Det kämpar man med varje dag. Det är fortfarande så att det finns ett behov. Alltså vi såg ju något index här som kom ut, och man pratar om hur mycket bostäder. som ska byggas. Det är ganska fastställt att Sverige behöver bygga 60 000 bostäder per år. Det tror jag är ganska liksom, ja. det har många institut kommit fram till. Nu pratar man om att det kanske ska byggas någonstans runt 40. Det är lite olika siffror, men runt 40. Ja, men då, bygger vi, då har vi skuld på 20. De kommer vi behöva bygga i kapp. Skillnaden kanske mellan liksom när man pratar om bygg och det vi håller på med är ju att där bygger du en skuld. Om du och jag inte äter på restaurang i morgon... Vi kan inte äta i kapp. men vi kommer att bygga i kapp. Ja, ja. Ska vi nå Parisavtalet, som ett gäng fina herrar och damer satt och skrev på ja, men då är det dags att börja agera. Ja. Då handlar det inte om att vi kan pausa på grund av att det blev 10 dyrare då måste vi bygga om. Vi måste liksom, eh, renovera våra fastigheter. Nyproduktionen måste stå för mycket. Ja. Eh, det är en betydligt större del än vad vi liksom flyger för. För några år sedan var det flygskam. Ja. Eh, och, och det är väl jättebra att man kanske funderar över sina flygdelar men det är dags att fundera över den lite större pajen vi de facto lever idag. Ah, just det. Men är det liksom, Pratar vi energieffektivisering? Absolut. Eller och, typ av det är det som är lite mer spännande idag. Ja, ja. Um, så Vi kan ju prata liksom den delen och, och um, att liksom kostnader har ökat och, och marknaden känns lite vikande på just lägenheter. Ja, absolut. Men vad är, hur mycket har energipriset gått upp? med sista tiden? sista ja, det, det går ju knappt att säga. För det är ju allt från liksom typ 100 till, beroende på var du bor i landet till ett par hundra procent. Liksom. Ja om ja, En helt kalkyl på att slå upp solpanel eller köra laddstolpe istället för att köra dieselbil den blir ganska intressant. Den återbetalningstiden, oavsett om vi har gått upp 15 i pris spelar kanske inte så stor roll. Kalkylen går ihop så är det rätt snabbt ändå. Så det du säger är egentligen man ska inte bara utvärdera er på att så här, ny produktion utan det kan vara effektiviseringar, uppgraderingar. <hör> har ni själva, liksom, delar ni upp? Så här, hur mycket är bostadsexponering, infrastruktur...? Mm, liksom. ja, ja. Alla siffror kan jag inte i huvudet, men, får en del men allt finns att läsa i person. Sen brukar jag säga så här att eh, det är inget jättesyft i sig. För Det som är fina med vår bransch är att vi kan ställa om extremt snabbt. Mm. Eh, skulle du nu säga att nyproduktion dör helt och hållet, ja, men då tar vi alla våra gu gubbar och gummor och så, så jobbar vi med... Eh, Eh, renoveringar istället ja, ja. Eh, och Det är ju en liten liksom, hedge. I det har en tendens att gå lite så här. Eh, byggs det inte så mycket nytt, då passar man på att renovera. istället det man har. Eh, Fördelen med oss är att eh, en, en, läcker en kran, så spelar det ingen roll då vill du laga den. Oavsett hög eller Att den är högre, ja, lite så, va? Vattnet måste sluta. Vattnet, ja, precis och, eh, Men om vi ska ta nåt så, så här. Nybyggnation är ungefär 40 ja. Eh, renovering är 40 och 20 service, okay. om man ska ta något hårdraget. Eh, tar du bostäder, så... är Om vi liksom suddar ut det där och så tittar vi på vad vi levererar till slutkund då, så är det ungefär 10–15 nyproduktion bostäder. Mm. Eh, 10–12 är, är renovering av bostäder. Men den stora delen som vi har nu det är sjukhus och eh, skolor och, alltså mot kommun och landsting och den delen. Ja. Eh, och de har ju en annan tillgång på pengar det, det, det funkar lite annorlunda där. Stora, långa kontrakt. Yes. Ja, och, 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 ja, och framförallt så är det ju så att är det brist på skolplatser så spelar det liksom inte så stor roll om, om räntan är x eller y procent. utan Då ska kommunen... eller liksom, Det ska byggas. Ja, ja. Äh, men, och, geografisk fördelning. nu mycket i Sverige? men vart i Sverige Är det liksom storstäderna? Eller finns... ja, där, där befolkningen finns. Ja, ja. Sen så etablerar vi oss mer och mer upp i, i norra delen av Sverige. Och det har ju mycket med att det, det är mycket tillväxt där. Det kommer mycket spännande initiativ med fabriker och liknande. där så det är ja. Du säger etablera. Jag minns också att eh, ni likt många andra köper bolag, men vi startar ni en del bolag? Också. Yes. Hur? Det skiljer Hur, liksom... oss ja. ganska mycket från många av och de andra vi pratade ja. med. Det är ett koncept som vi tog fram egentligen var, var kanske 2016–2017. Och Det var väl egentligen en, en produkt, om jag ska vara ärlig, av att... Eh, vi satt i några sådana här lite tuffa mni förhandlingar ja. eh, och så kände vi till slut att men då startar vi väl själva. då. Ja. Eh, och, och Det var ja. så det kom fram. Och så har vi sen dess liksom förfinat det här konceptet av hur vi kan starta bolag, och så har vi plattformar för det och, och hur vi kan accelerera dem. Liksom. Så förra året startade vi sex bolag. Eh, vi har ju startat bland annat en, en egen konsultsatsning, Teknikkonsulter eh, ah, där okay. vi har på 18 månader rekryterat 100, nej, vad säger jag, 275 medarbetare. Eh, så jättespännande satsning. Men, och det är liksom, man konkurrerar med Sweco och Afro? Ah, liksom, den typen? Yeah. Det här låter ju som att nu är lite ut ja men det är klart de kanske vinner andra delar av installationsbåten. Absolut. Ja, ja, men De är ju tidigare ah, ja, ja. inne i projektet. De ah. kanske är med i kalkylfasen, eller liksom ritfasen och eh, projekteringsfasen. Och där är ju de med ja. eh, och, och kommer in liksom tidigare än oss. Eh, sen är det inte de som handlar upp. några liksom, Det är en missförstånd som många har att de handlar upp eh, installatörerna. så är det inte de. det är ju, Byggaren som handlar upp installatörerna. Men de kommer in tidigare, de kan ju åtminstone säga så här... Hör ni, bara som ni vet, I Linköping nu sitter vi och räknar på ett stort sjukhusprojekt som kommer nog nå ut på upphandling om ett år. bara så ni vet ja. eh, Sen har man ju ingen jättefördel av att de har gjort... Liksom, lite fördel har det ju, att du kan ha informationsöverflöd och så. men det är ändå byggaren i slutändan som kommer välja vem som gör elen och, vänten och så. så att det är ett fristående bolag som jobbar i sin... Det är liksom ett och man säger så. Ja, just det. så de har väl 12 eller 15 kontor i dagsläget. Går det under brandet Instalco? Det går under brandet, ja, brandet Intech. Okay. Jag gissar att en förhoppning är ju att man vill kunna vinna liksom helhetskontrakt. Ja, men det blir mer och mer liksom kontrakt överlag på marknaden idag som är där kunden kanske inte har en egen byggavdelning. och man har inte utan det blir mycket mer man liksom hyr in hela, hela paletten. Ja. Man sitter på en bit mark och sen så får man liksom ta hjälp av hela paletten. Och då, då kan vi hjälpa till. Sen är vi ju väldigt måna om att vi ska aldrig konkurrera med vår kund. Så Vi, vi, liksom, vi kommer inte att konkurrera med bygg. Nej. Det finns ju Vissa av de här som Som jag pratade om innan. de är inne och liksom tassar lite på byggsidan och installationssidan. och så där. Och Det är ett koncept som har bevisat sig aldrig funka. Nej. för då helt plötsligt så börjar du konkurrera med din kund Och Det är vi jättenoga med att det, det, det ska vi aldrig göra. Nej, nej. Men, men vi ska kunna erbjuda liksom dels projekteringssidan och även installationssidan. Och Det fina i det här är ju att då har vi liksom den teoretiska kunskapen och den praktiska. Om de två pratar ihop, vilket är betydligt mycket lättare om man har samma ägare och samma liksom, ja. inom samma grupp så har man en jättefördel. Ja, ja. För de här, det här gänget här vet vad som teoretiskt funkar och vad som är hetast på marknaden just nu, kanske följer ny, nya trender. Och liknande. och Gänget här har testat och installerat mycket av det och vet vad som funkar. De facto i, i i verkligheten installations... Mm, mm. Och Kan de båda bli starka tillsammans? Absolut. Äh, spännande. Det är, ju, det är ju hela poängen med att vara en del av en helhet. Ja, absolut. Liksom. Ja. Men äh... Så här, lite finansiellt också. Mm. Förvärv kommer ju med att man betalar. Och det, ja, det, man brukar så, ja. det brukar vara så. brukar vara så ofta. Hur finansierar ni förvärv? Generellt sett? Är det cash? Liksom, <coughs> reverse? Säljer man aktier? Nej, vi jobbar med att man får betalt direkt, ja. så man får cash. helt enkelt. Och sen kan det vara I vissa sammanhang och vissa diskussioner så blir det någon form av earn -out, alltså en tillköpeskilling. Ja. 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 Kanske när man liksom tror att det ska gå så eller man har förväntningar på någonting. Och så. Ett sätt att liksom mötas någonstans och säga men vi betalar för det här och så får du det där sista om du når dit. Där du tänker och så. Det är ganska ja, schyst. Man gör en form av riskdelning, eller någonting kan man väl kalla det. Eh, och Sen har vi också en komponent ibland, att vi använder egna aktier. Men det gör vi ganska sällan eh, nu för tiden. Det, det har mycket med att vi vill ju att våra... Vi använder det inte som ett finansieringsmedel som jag vet att vissa andra Vi använder det som ett incitamentsmedel. Att säga så här. Men det är, vi vill att du ska tycka det är kul att vara med i gruppen. Så du ska vilja äga i gruppen för att du ska känna en del av gruppen och att du ska tycka att det är kul att vara här. Och ett sätt också för att visa liksom att du också har commitment. Ja. Jag vet att vissa andra gör det för ett sätt att man, liksom, man tar och betalar med aktier för att man liksom kanske inte har finansieringen i ryggen och så gör man ja. den vägen ja. Men det är ganska lock up avtal men ni har, det är sällan ni gör den <hör> ställer ni kravet att entreprenören ska äga nej. Liksom på något sätt men man nej. hoppas givetvis att ja. vi har ju en viss lock -up i och med att det ändå är nyemitterade aktier i det fallet ah, okay. ja. samtidigt så är det så ja, vad är det för vad ska du göra om någon, om någon inte vill äga din aktie nej. Vad, vad, ska du tvinga dem att äga den aktie nej det är nej. sällan bra det är sällan det Återigen, som, jag om, som vi pratade om innan, vi vill ju att man ska vilja. Man ska vilja vara med i och man ska vilja vara med i den här gruppen. Man ska vilja äga våra aktier. Ja. Ja. Ah, men spännande. Men okej, okay, så upfront. Men då, eh, det finns en viss belåning i Instalco? Absolut. Ja. Ja, ja, ja. Absolut. Så ja. lånar med. vi pengar. Det är ju vi, har ju en ganska hög kassa, eller vi har en väldigt hög ja. så Vi använder ju väldigt mycket av våra egna pengar som vi tjänar till att köpa nya bolag. Men ja. det är klart med den här takten som vi har med 27 förvärv och kanske 19 året innan ja. Ja. då hinns det inte med. Så då får man knacka på banken ibland. Ja. Men jag har för mig att den ligger någonstans nu kring typ två gånger ebita. Eller ja, vi ligger kanske runt 1,7. 1,7 till och med. ja. Är det någon form av bra riktlinje? Eller? Eh, men jag tycker det är ganska ja. sund. Vi har ju som mål att hålla oss under 2,5. Ja. Eh, tycker jag är sunt. Eh, det, det visar på stabilitet, eh, det visar på att det finns mycket torrt krut i, i bössan. Ja. Eh, sen kan man alltid gå över om, om, om det finns något väldigt intressant där och då. Och Menar, vi är ju inte liksom fasta i att det måste vara en viss procentsats. utan Som det alltid är, ibland kommer det upp möjligheter och då måste man välja om man vill ta dem eller inte. Ja, men det är ändå också ni har, ni har koll på finanserna Absolut. och inte ja, tar ja, för mycket ja. belåning. Nej. Men eh, Har ni liksom tvingats köpa lite större nu eh, sen tidigare? Liksom, har det funnits den komponenten? Ju mer ni har vuxit För att det ska kunna röra nålen lite så måste man ju generellt sett förvärva ja, lite större men, bolag. Ja, eller fler. Eller fler ja. eh, vi har väl gått på flerspåret. Kan man säga. Ja, ja. Eh, så att snittförvärvet hos oss är någonstans runt 150 till ja, 50–150 miljoner i omsättning. Just det. Sen gjorde vi något lite större här nyligen. Haikon eh, var 350-ish. Det har växt jättebra bara på några månader hos oss, för vi har kunnat titta liksom, synergier. med, med försäljning och försäljning Så så det är jättekul ja, ja. Um, så det kommer nog växa till att bli ett ganska stort bolag. Um, men eh, Jag tycker återigen, jag kommer tillbaka till de här liksom, parametrarna. Och, om du, ditt bolag är 100, eller 50 eller 250. Det handlar mycket om den här relationen och det handlar mycket om eh, vad du som entreprenör vill, och, och sen var på din entreprenörsresa du är. Vissa tycker att liksom 50 miljoner, här var jag nöjd. Och, och det är ett fantastiskt bolag de byggt upp då. Vissa lyckas liksom ta det till 250, och fantastiskt också. Det är klart att det finns ju fler här än vad det finns här. Då, så att säga. Ja. I, I mellanstorleken, liksom. Sådär. Mm. Ja. Men jag gissar att... Förr eller senare ska ju entreprenören bytas ut också. Ja. Så oundvikligt blir det ju så. Och Efter att ni har funnits ett gäng år nu så har ni väl också då Behövt byta ut en ja, del absolut Finns det någon sån liksom plantskola? Naturliga ja, successioner? I, eh, kan man hoppa men, mellan instalco eh, Ja, Det har man inte varit så mycket kanske liksom på vd-nivå man hoppar mellan bolagen. För där man bolag. Men Däremot kanske på projektledarnivå och framförallt allt på montörsnivå så är det väldigt vanligt. Jag menar, Frun får jobba någon annanstans eller mannen får jobba någon annanstans och så flyttar liksom vår eh, anställd till någon annan ort. Mm. Och då finns vi på den orten och då kan man börja på det bolaget. För då får vi en väldigt fin referens med att ha jobbat på ett systerbolag till någon annan. Mm. Så det är väldigt vanligt. Men tittar man på liksom rent på vd-nivå så är det, det vanligaste vi gör det är intern rekrytering. Mm. Och vi har gjort en hel del. Jag menar bara som jag sa vi har nio stycken affärsområdeschefer. De är ju internrekryterade, Åtta av dem så att vi har ju lyft åtta. så Då har vi behövt fylla på där. Ja, ah, så att, det är ju, 30 har vi säkert bytt. Som sagt, tio år. Det är någon pensionsavgång och lite sånt där. Ja. Ja, men det, det finns den... den... Ja, och då, ja, och det har vi ju. Liksom, dels har vi den naturliga delen. som vi, vi lär känna bolaget väldigt mycket. Sen har vi också startat för ett antal år sedan vår Instalco-skola där vi då har utbildning för vd, vi har utbildning för... Vad som man kallar det. andra män. Eller upp, liksom. Yeah. High potentials. Ja. Ah, yeah. High potentials. Är vad man ska kalla dem. Yeah. Eh, och sen så har vi. Liksom, <laughs> kallar ni dem verkligen för det? Nej nah, men. <laughs> eh, vi, <laughs> det hade ju varit nice för få ah. den. Nej ah, men du är en high ah, ja. Det är kanske är mer något som så här. Teknikbolag. och ah. Ni kanske skulle ha det liksom. Ja det. är Så kan det vara. Ja. Ah. Ah. Men, jag fattar vad du menar. Ja, ja. men vi har lite, och sen så har vi projektledare och, och ja. ledande motörer. Jag tänker, den är ju viktig för kulturen. Absolut. Det, det har du touchat på några gånger. att det är ju så här Man ska kunna känna att som enskild medarbetare att jag är en del av en helhet och man mm. kan växa här och att liksom, det finns en resa för mig. att göra Jag gissar att det är liksom en viktig framgångsfaktor. Ja, jätteviktig. Ja. Alltså, vi vill ju verkligen att... Alltså, vi har ju förvärvat bolaget av en anledning, och det vill vi ju ska fortsätta ja. eh, på den resan. Vi skulle ju aldrig förvärvat bolaget om vi hade för avsikt att ändra hela kulturen. och ändra hela arbetssättet. Då skulle de ju inte kommit med från början. Ja, just det. Eh, så Därav så vill vi ju gärna att de fortsätter på inslagen väg ja, ja. men tillsammans med sina systrar och bröder om man säger så, bygga ja, det eh, bygger till nästa nivå. Ja. Spännande. Vart, liksom, nu har du varit med sen 2014 i Instalco. Vart, vart ser du Instalco är om fem år, om man får blicka utåt lite? Ja, eh, men nu har vi ju liksom etablerat oss väldigt bra i Sverige. Vi håller på att etablera oss väldigt bra i Finland och Norge. Eh, jag tror att vi kommer fortsätta. Vi kommer vara fokus på nordiska bolag och, och, och Norden. Eh, sen, tror jag liksom fem år bort, så är det nog inte omöjligt att vi har... Doppa tån i något nytt land, ja. eh, kanske doppa tån i något nytt... Eh, man har liksom vad ska man säga, breddat scopet lite inom installation. Det finns ju närliggande områden som man kan fortfarande göra en hel del grejer inom, ja. inom bygg fast utan något liksom eller inom installation främst, liksom, eh, som vi inte gör. Så som...? Ja men Vi är inte så starka på larm och tele, till exempel vi är inte så starka på... Eh, automation, alltså det finns liksom närliggande sådana som vi kan växa på, vi är inte stackar på kyla och sådär så. Där, så att, ja, finns ah, det, det finns ju finns en hel del. Ja, ah, absolut. Och geografiskt, det är fortfarande, jag gissar att det är närområdet, man kanske liksom lite Tyskland, Polen, liksom runt omkring. Ja, vi är ju, kan vi säga så här, vi är ju inte där och tokcheckar överallt, så nej, vi har väl liksom inte satt ner var härnäst blir, liksom. nej, nej, men jag fattar. Det är, men, det, men jag skulle säga, ja. av, av enkla skäl så ja, det är väl det logiska att gå i närheten. Ja. Sen får man ju vara öppen för vad, liksom, hur framtiden rör sig framtiden och vilka möjligheter. Det dyker upp och Absolut. så är det ju. Finansieringen... tänker jag, Det är ju en tuffare tid, räntorna mm. har gått upp. Det är dyrare att finansiera, det är en viss form av avkylning i ekonomin. Såna faktorer spelar vi in. Nu vet vi vet inte vart vi är om fem år, Nej. men mycket kan ha hänt. Yep. Men det känns ändå som att för er... Det finns möjligheter att vara lite opportuna även om det skulle bli lite sämre tider. Inte... Absolut. och det, Jag faller tillbaka lite på det som gör att kanske jag sover som bäst om natten. Om jag ska titta på mig själv om så är det just det att installationsbranschen kommer inte försvinna. Eh, det kan vara hög, låg, vilken konjunktur du vill. Eh, det behövs installationer. Eh, tittar man ytterligare ett steg längre och säger så säger vill vi i samhället göra den här omställningen som jag hoppas på, rent ur ett liksom, privat perspektiv, och det är mina nybliven pappa... och så här, Jag vill att nästa generation också ska ha det bra. Ja, men då kanske vi måste röra oss mot en, en, liksom en mer genomtänkt värld. och leva på ett kanske annorlunda, Vi behöver inte leva på ett jättestort, annorlunda sätt. Vi måste leva på rätt sätt. Ja, ja. Ehm, och, och då I slutändan så kommer det behövas enorma mängder installationer. för att det ska funka. Ja, ja. Få bort alla de där eh, ja, men det det Verkligen. Med. Jag menar, vi sitter och värmer upp våra kåkar och så lyser med värmekamera så ser det ut som att någon eldar på kåken för att det liksom bara läcker ah, värme. Eller vi har lampor som inte släcker. Alltså det finns hur mycket som helst och liksom alltifrån laddbilar laddstationer, solpaneler, men liksom Alltså Det finns så mycket att installera, så mycket bättre. Kuriosa var på möte hos en fastighetsägare igår Eh, konstatera att de lever kvar i, i en värld där det fanns... Det eh, eh, blir personligt. Här, men var, toaletten, jag är nörd. Ja. Ah, den här toaletten den spolar 6 liter per gång. En, en ny stol spolar 1,2 liter. Alltså det det, är liksom såna här, det, det, det finns enorma grejer att göra. Vi har liksom bara skrapat på ytan. Ja. Ska vi liksom komma hit till på något sätt Parisavtalet och tro att vi ska nå det ja, men då är det dags att börja agera. Ja. Mm. Snyggt det där blir ett alldeles ypperligt avslut på det här <laughs> fantastiska samtalet. Du Robin, stort tack för att du kom hit till Sparpodden. Tack för att jag kom. Ja. Du, eh, jättekul. Det ska bli spännande att följa Instalco eh, och er resa framåt. Och Till er som har lyssnat och tittat eh, hoppas att ni också fått en bättre bild av Det är fullt om. I vilket fall vet ni att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao.